Uppgift 29. Antalet anställda N i ett företag förändras enligt diagrammet vid T är lika med 0 är N är lika med 2500. Med vilken hastighet ökar antalet anställda då T är lika med 4? Så har vi T är lika med 4 där. Där. 4. Så vi skulle kunna K är lika med, om jag tar, vilken är det som jag kan ta? Jag kan ta den där punkten då. Så har vi, och den där punkten ungefär kanske. Eller? Ja, vi får se. 2. Ja, det blir bra. Eller den här punkten, det är också okej. Okej? Och vi ungefär den där 2500 är 3000 4000 så har vi 5 och 4000 och här har vi 3 och 1000 kan vi göra. Så har vi 4000 så drar med 1000 dividerat med 5 minus 3. Så har vi, vad blir det, 3000, dividera med 2, så är det 1500. Vad är det? Tiden är år, så personer eller anställda per år. Det vill säga, anställda ökar 1500 personer per år.